Kita semua. Hello, hello, hello. Hello. Hej. Jag har lämnat av Sebbe på jobbet. Han ska iväg på en jobbresa. Så om han hade tagit bilen i morse så hade bilen fått stå här över natten. Och det tyckte vi var lite onödigt. Så jag körde honom istället. Jag ska faktiskt köra och tanka. För att det är bara en plupp. Och jag ska köra på second hand idag. Och jag får lite panik. När man så här ser att bensinen håller på att ta slut och så vet jag inte riktigt var man kan tanka. Jag kunde inte tanka. Oh shit, så är det kokt. De hade inte så här blipp i tankautomaterna. Hur kan man inte ha det? Alltså helt ärligt. Vem springer runt med massa kort? Alltså jag har aldrig mitt kontokort med mig. I början hade jag det, även fast jag hade så här blipp på telefonen. För att jag typ bara, men det kan... Som en gamling bara, det kan man inte lita på. Det kommer säkert inte funka. Måste ha med kortet ändå ifall. Men det funkar ju alltid. Så nu har jag aldrig med mig kortet någonstans. Så jag körde upp där med bilen och skulle ställa mig och tanka. Och så inser jag det. Fuck. Jag har redan klätt mig för att gå ut och gå. Så jag behöver bara i megen ut och gå. Alltså, oh my god, vad det här var besvärligt att tanka denna bilen. Alltså jag kör typ aldrig bil mer och jag tankar absolut inte. Så jag har glömt bort var så här tankluckan är och sånt här. Men jag ställde mig liksom rätt från början. Men ja, då funkar inte den sidan. Så jag bara, ja men då går jag över på andra sidan och betalar i den automaten bara. För man brukar ju så här kunna välja en annan pump. Nej, det kunde man inte här. Så var jag tvungen att flytta på bilen. Och när jag gjorde det så ställde jag ju mig på fel håll så tanklocket var på fel håll. Så fick jag flytta bilen igen. Och sen så kom jag på att jag har inga pengar på mitt konto. Så jag kan ju inte tanka. Jag lyckades ändå tanka för 1000 spänn även fast jag inte har pengar på kontot. Och det brukar inte jag kunna göra med mitt kort. För att jag kan inte så här övertrasera det. Vad heter det? Så det var ganska fantastiskt. Jag hittade den här mattan och det är typ något sånt här jag vill ha på balkongen för att vi behöver få mattor där. 145. Det tyckte jag faktiskt var lite dyrt för den här. Jag hade tur på Erikshjälpen. Jag hittade 2 tavlor till min framtida tavelvägg. Men nu så ska jag till Röda Korset second hand. Jag har faktiskt aldrig varit där innan. Men jag följer dem på Instagram. Och jag såg att de har 50% den här veckan också på allt i butiken. Så jag ska ta mig dit nu. Men jag behöver använda kartor för jag vet inte var den ligger. Thank you.
Jag hittade ingenting där inne. Det var en väldigt liten butik. Och sen så antar jag att typ så här allting är slut eftersom de har haft 50% på allting. Så typ så här, alla bra grejer har väl folk redan köpt upp. Men nu så ska jag ta mig till Pingstkyrkans second hand. Och jag kör alltid fel, varenda jävla gång. Jag kom hit och för första gången så körde jag rätt. Som det här är så söta. Jag hittade ganska mycket fina saker nu när jag var ute på min runda. Men det var liksom ingenting som jag behöver. Det jag letar efter när jag är ute på second hand är saker till balkongen. För att vi vill försöka bli typ färdiga med den i år. Lite saker som jag letar efter är terrakottakrukor, vitt tyg, mattor, hyllor som är ganska breda så att jag kan sätta krukor på dem också. Plåtskåp. Det är typ det. Hittar ingenting av det där. Sen en annan sak som jag också är ute efter. Det är typ pastatallrikar. Lite djupare, lite större tallrikar. Jag hittade några som var fina men de hade så här typ så här guld runt omkring sig. Och det funkar inte för då kan man inte mikra maten i tallriken. Alltså jag tittade på massa böcker nu när jag var på PMU. Och jag köpte faktiskt 4 stycken. För att min tanke igår, det var egentligen att jag skulle åka in till stan. Och så skulle jag gå på, jag tror det är Akademibokhandeln. Och köpa en bok, hade jag tänkt. För att jag vill börja läsa mer. Men jag gjorde aldrig det och jag är väldigt glad att jag inte gjorde det för... Herregud vad mycket böcker det var där. Och det är inte så här att det är massa gamla böcker. Utan det är liksom så här typ nyutkomna böcker som fortfarande så här ligger på topplistor och sånt. För liksom folk köper ju pocketböcker. Läser en gång och sen gör sig av med dem. Anledningen till att jag tycker om att köpa böcker och ha dem är för att om jag tycker om bok är bra så läser jag den flera gånger om. Och då vill jag gärna ha den. Hemma så att jag, om jag blir sugen på att läsa den någon gång så kan jag bara plocka fram den och läsa den. Badhytten, den här har jag sett på så här topplistor för något år sedan kanske. Det utspelar sig i Falsterbo så det är lite kul för att då kan man kanske känna igen sig på ställen där de beskriver och sånt. Jag tycker det är ganska kul när böcker är liksom skrivna på en plats där man har varit och liksom känner till trakterna. Sen så köpte jag Bridget Jones Baby. Jag har inte... läst de andra böckerna, men jag har sett alla filmerna typ 1000 gånger så jag vet ju liksom vad det handlar om. Sista natten i Paris, det här skulle ju vara mer en lite icke-rolig bok, men det kan ju också vara trevligt. Sen har vi 90 minuter och det här var en romantisk komedi. Det kan ju vara trevligt. Så nu har jag 4 stycken böcker att gotta ner mig i. Sen på Erikshjälpen hittar jag 2 tavlor till min tavelvägg. Jag ska ju göra en tavelvägg där borta, på den väggen där. Så den här, alltså jag älskar ju så här landskapsmålningar. Jag är lite svag för det. Väldigt fina färger. Jag tänker nog att jag ska ändra ramen. Och den kostade 40 kronor. Sen så köpte jag den här tavlan. Jag kunde inte motstå den. Även lite så här landskap på den här också. Väldigt fin. Den här vill jag ändra färgen på ramen. Uppskattar inte jättemycket den här nyansen. Men jag tänker att man kanske kan slipa den här. För att det är ju något behandlat trä. Så kanske slipa den och sen betsa den med min vita bets. Det hade nog kunnat bli väldigt fint. Även den här kostade 40 kronor. Och pocketböckerna kostade 15 kronor styck. Så jag fick 4 böcker för 60 kronor.
Och det är typ vad jag hade fått betala för en pocket som jag hade åkt in till stan igår och köpt en bok i en bokaffär. Det är så synd att den här loppisen som jag brukar åka på ibland. Alltså jag har en hatkärlek till det stället. Framtid loppis heter det. Eller loppis framtid. Jag gillar inte ställen där det inte står priser på saker. Så man måste såhär, ta saker och så måste man gå och fråga. Vad kostar det här? Och så. Alltså jag hatar att göra det för att. Alltså jag vill veta när jag plockar upp en sak. Är den värd priset eller inte? Jag vill inte liksom samla på mig massa grejer och komma till kassan. Och liksom. Oh shit, jag har inte råd med det här typ. Men alltså de har så fina grejer. Alltså man kan hitta de bästa sakerna där. Alltså typ mina bästa loppisfynd har jag hittat på det stället. Alltså de är billiga också. Där är så mycket grejer och de har så mycket möbler. Och ja. Men jag har för mig att de har bara öppet på torsdagar och söndagar. Så jag är av med min lilla tvättkorg. Här är den. Sebbe tvättade häromdagen. Men ingen av oss har orkat ta ner tvätten. Så nu behöver jag slänga ner det här. Så att jag kan hänga upp kläderna sen. Vad har katterna gjort? Fullt med jord. Jag hade behövt tvätta denna duken. För vi har spilt en massa mat. Alltså katterna är så mysiga. Båda två har legat här hos mig. När Sebbe inte är hemma så är de väldigt så här på mig. Alltså de ska vara nära mig hela tiden. Så fort jag är i ett rum typ så går de dit där. Annars brukar de liksom inte så här båda två ligga i soffan. Jag önskar att man skulle kunna förbjuda musik i min grannes lägenhet. Jag får inte ut min lins. Åh, det gör jätteont i ögat. Alltså min lins försvann i mitt öga. Men jag kände att jag gav igen lite idag när jag var ute på balkongen och slipade den jävla tavelramen. För det var ganska jobbigt det ljudet. Så jag hoppas att hon blir störd av det. Synd att inte det programmet går med på tv, det är grannfejden. För då hade vi kunnat söka och vara med i det. Alltså jag vet inte var min lins tog vägen. Om jag lyckades ta ut den utan att jag märkte det. Eller om den ligger i mitt öga. Det känns som den fortfarande är kvar i mitt öga. Alltså gud, panik om den ligger i mitt öga.
Måste operera mig själv. Vegetables and steam. She's up. You have to believe in him. Turn it up to 11. Jim, what are you doing? Was it worth it, Jim? Because I think we have a really charming back and forth. Enough. Like, surprise me. Det får faktiskt vara allt för dagens video. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med på second hand. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video. Hejdå.